Ja, och vi inleder från början då, och det som var 0-1 målet, Viktor Andersson i första perioden. Tjusigt mål av Storvreta här, där Viktor Andersson får elegant lätta in 1-0 med backen. Ja, det var hans sjunde mål för säsongen. Och sen så skulle vi få ett kvitteringsmål. Jan Saug, svensare. Ja, det är inte hans hårdaste och bästa träff i karriären, men säger han. Mål blir det ändå. Via Pettersson i Storvreta målet och in. Ja, viktigt då för honom. Och sen så kom också 2-1 Jesper Ekström. Ja, precis. Fint spel innan här där Olsson kliver på det där avslutet. Och sen lite tilltrasslat då, flipperspel mellan Gustafsson och sen till sist Ekström som blir sist på bollen där. Till slut bröstar ju ner den här snyggt till sig själv. Och det där är ju hans första matchavgörande mål för säsongen, bara en sån sak. Och sen kom också 3-1. Det var födelsedags barnet igår, Rickard Eriksson, 3-1. 40 på ryggen, men 30 är det ju han fyller. Och den där ytan är det ju inte många som har koll på honom. Han får ju stå riktigt, riktigt ren där och banka upp den där i krysset. Och sen så var det en annan schweizare som gjorde mål fram till 4-1, Tim Brayard. Fint upprull här från, även om passningen fram från Knutas kanske inte är sådär klockren 100% till en passning. Ja, den blir ju en perfekt passning i alla fall till Brayard. Och sen 5-1 i tom kasse. Isak Hall efter att Jakob Pettersson lämnat. Det var ett slarvigt 6-5 spel här från Storvreta. Vi ser där hur man misslyckas med insticket till en felhookad Jimmy Pettersson som blir upprinnelsen till att Mullsjö drar iväg här. Här, nästa slarv i spel 6-5. Albin Sjögren den gången. Och då gör Mullsjö så här. Ja, och Pelle Tarenius fick göra sitt 21:a mål för säsongen. Det blir det sista målet i den här matchen fram till 6-1.